Laktosintolerans ska vi prata om nu. Vad är egentligen sant och falskt? Och alla produkter som finns, ja, de ökar enormt, de laktosfria produkterna. Och då kan man ju tänka sig att det kanske är ett problem som också ökar eftersom det finns så mycket produkter. Jag säger välkommen hit, dietist Annika Unt Widell. Tack så mycket, vad kul att vara tillbaka. Ja, jätteroligt att ha dig här. Du, nu ska vi se, vad är egentligen laktosintolerans? Om vi börjar där. Ja, vad är det för någonting? Mm. Det innebär att man inte kan bryta ner laktos, och det är alltså mjölksockret helt enkelt. Så det som naturligt finns i mjölken, det klarar vissa personer inte av att bryta ner. Och då åker det ner genom hela tjocktarmen och ställer till med lite trubbel där, kan man säga. Mm. Vad blir det för effekt? Hur påverkas man? Ja, man kan bli gas i magen, uppsvullen, illamående, kräkningar. Men det här är alltså någonting som rör ganska få personer i Sverige. Mm. Ungefär 5% brukar man prata om som har laktosintolerans. Okej, och det är inte så att det har ökat? Det är ju så att människor från andra länder är oftare laktosintoleranta än vi som kanske är födda här uppe i Norden. Mm. Och ju fler som flyttar hit, desto fler naturligtvis är laktosintoleranta. Mm. Men det roliga är att de uppfattar inte laktosintolerans som ett problem. Därför att man tål ju faktiskt en hel del mjölkprodukter. Mm. Till exempel ost, som är helt laktosfritt. Mm. Ja, men kan det vara så att man tål vissa men inte andra också? Att man är olika känslig för olika produkter? Ja, och man är olika känslig helt enkelt beroende på hur mycket man konsumerar åt gången. Mm. Alltså om man sveper ett helt glas mjölk och är laktosintolerans, då kan man ju känna av det. Mm. Men om man har lite grann i maten så brukar inte det vara något problem. Mm. En ostskiva på mackan eller lite yoghurt? Eller, ja. Osten är helt laktosfri, okay. Så den hårdosten kan man alltid äta. Mm. Inga problem. Du, vi har ju lite produkter här. Vi kanske ska gå igenom dem så får du berätta vad det är som står här. Ja, just det. Om vi börjar med mjölkglaset då, längst bort, så är det ungefär den mängden som laktosintoleranta faktiskt kan dricka under en dag. Om man bara sprider ut det lite grann. Om man har lite grann i maten, lite grann i kaffet eller så. Ja. Så brukar det inte vara några problem med 2 deciliter ungefär. Nej. Så att även de som är laktosintoleranta behöver alltså inte undvika mjölk helt. Mm. Sen kan man naturligtvis välja då laktosreducerat, alltså med mindre laktos. Mm. Det finns sådana här produkter. Mm. Eller laktosfri mjölk också. Mm. Sen har vi yoghurt i skålen där. Och både yoghurt och fil som är här bredvid, det innehåller mindre laktos än vad mjölk gör. 40% mindre ungefär. Mm. Så det brukar funka bättre också. Mm. Och det är ett bra sätt att variera sitt mjölkintag, så att säga. Chips har du där, det känns lite konstigt. Vad är det för någonting? Ja. Varför har det hamnat här? Uh-huh. Jo, det finns ju massa andra saker i affären som kan innehålla lite grann laktos. Mm-hmm. Och det kan ju vara bra att tänka på för dem, men det är väldigt, väldigt få personer som är väldigt känsliga. Mm. Så de ska ju tänka på att kolla då på vad det innehåller. Mm. Och chips kan faktiskt innehålla lite grann mjölk. Mm. Och sen, vad är det då? Bönor och... Ja. Mm. Bönor, linser och ärtor. Mm. Underbart. Typiskt sådana här dietistkäk, eller hur? Ja. Dietister brukar skjuta fram. Men idag så har vi ställt fram de här för att visa att om man äter väldigt mycket ärtsoppa till exempel, då kan man ju bli lite bubblig och gasig i magen. Mm. Och det är egentligen precis samma sak som händer för laktosintoleranta när de dricker mjölk. Mm. Det är samma effekt, så det är inte farligt. Nej. Det är ingen sjukdom, det är ingen allergi heller. Mm. Mm. Utan det är helt enkelt att magen får jobba väldigt mycket om man är laktosintolerant. Mm. Mm. Samma effekt som ärtor, linser, bönor i stora mängder för oss som inte känner av mjölken då. Och sen var det ost som inte var någon laktos i, sa du? Precis. Är det olika, är det all ost uteslutet laktos? Svensk hårdost kan man alltid äta. Mm. Det innehåller ingen laktos. Mm. De mjuka ostarna däremot innehåller laktos. Mm. Så där får man ju känna sig fram helt enkelt. Du, läkarna säger att det är en trenddiagnos lite grann. Vad säger du? Ja, de har rätt. De har rätt, ja. De säger faktiskt bra saker ibland, läkarna. Även om de inte är kostspecialister. Mm. Men skämt åsido så... Det är helt klart så att vi har väldigt mycket ont i magen i vårt moderna liv. Mm. Och vi försöker hitta lösningarna i maten. Mm. Men det kan lika gärna bero på andra saker som stress, inflammationer och annat. Mm. Så fortsätt äta lugnt och tryggt skulle jag vilja säga. För de flesta. Det är ingen fara att undvika. Om man nu väljer att undvika laktos, är det någon fara att göra det? Väljer laktosfria produkter menar jag. Ja. Mm. Jag tycker att man ställer till det för sig genom att göra det. Om man misstänker laktosintolerans... Mm. Då ska man gå till läkare och helst träffa en dietist. Mm. För att tar man bort mjölk helt ur maten, kosten och undviker det när man går ut och äter och så. Mm. Då missar man faktiskt en massa näringsämnen. Men om man bara tar bort laktoset och väljer sådana produkter så har man ju fortfarande mjölken kvar. Missar man fortfarande då en massa, menar du? Den laktosfria mjölken är precis
lika bra som den vanliga mjölken. Ja. Något dyrare kanske. Ja. Men annars så går det naturligtvis bra. Mm. Men det är ju lite besvärligt. Eller hur? Man ska hem till någon och så bara, ja men jag kan bara äta laktosfritt. Ja, precis. Så krångla inte till det. Nej, man behöver inte krångla till det, men det är inte något farligt att välja bort det. Om man... Absolut inte. Nej. Mjölksockret är ju det naturliga sockret och det är ingenting som är helt nödvändigt i kroppen. Mm. Nej. Du sa någonting om att man kunde få det efter magsjuka. Ja, det stämmer. Ja. Det är nämligen så att man kan få tillfällig laktosintolerans. Aha. Är man rejält magsjuk så kan man ju känna av att man blir bubblig i magen av mjölk. Kanske 2 veckor efteråt. Och då är det bara att ta lite lugnt med mjölken och sen så är det som vanligt igen. Nu, jag kan tänka mig att...